OMG, jag tänkte faktiskt att jag skulle börja min vlogg nu. För nu är jag ute och rider. Och det här är min sista tur innan jag åker. Och vi åker imorgon. 1, 2, 3, let's go! Lastat upp. Om ni ser någonting där. Nej, det gjorde ni säkert inte. Ni kan få se här. Där är Kilero och alla hans grejer. Snart uppe. Lite mer än 2 timmar kanske. Ja. Vi är på en mack nu. Här är våra fina ekipage. Oh my god, jag måste säga hej till Kilero. Lilo! Hej! Hej! Hitten! Det går ju bra här ju. Vi har kommit hit nu. Lilo står i en hage där ute. Och ni ska få se hans fina lilla box. Blir nog bra. Det är som att han blir lite så stressad och så. Ska det nog bli bra att han bara får stå här där det är 4 matcher. Nu har jag fått in allting i mitt skåp. Och lite grejer där. De här ska in i torrskåpet för de är så här tvättade. Och sen är det tecken som ska upp. Där! Nu så ska vi liksom... till. Nu har vi lastat ut alla kläder och grejer och nu ska vi till mitt rum. Så det blir bra. Jag vloggar lite snabbt igen. Vi har haft en infogrej och jag har fixat kvällsmat till Klero. Inte packat höen, men ja. Och nu ska vi fixa på rummet igen. Nu får ni se lite här. Vi håller på att sätta upp hyllor där med såna här lasergrejer. Nu ska ni få se våra fina himmel och våra fina grannar. Grannarna är här under egentligen, men vi filmar inte på grannarna. Vad är det där för jävla våg? Wow. Jag tänkte visa lite, för jag har ändå visat innan. Eller? Men nu har jag städat lite. Så här har jag lite så här snabba grejer. En väst och en jacka och sådär. Och sen har jag en väska. Och sen är det mina skor, vanliga skor. Mina tofflor och så vidare. Och sen nu då har jag fått in mina grejer här. Påsar, necessär, köksgrejer, badrumsgrejer. Här har jag så tvättmedel och sånt, batterilåda. Och sen har jag mat och lite extra hästgrejer där. Och sen i denna lådan fick kläderna komma in nu. Så jag har kläder här och sen har jag jackor och sånt där. Och sen så kommer det nog bli massa grejer där också. För att jag har typ ingen plats här inne. Så detta är min del då. Här ligger lite kablar och sånt som jag ska ta reda på snart. Och sen har jag liksom... Ja. Oh my god. Sol. Hallå, nu så ska jag plocka in min häst. Klockan är snart 8. Det blir nästan för senare. Ja. Men jag ska plocka in min häst. Ingen annan har sin häst ute, men min står där ute. Och nu så gjorde vi en snabb liten vlogg. Det har hänt skador, allvarliga skador på folk vad det gäller hästar och att leda hästar speciellt. Så man måste ha hjälm och det här är enda gången jag kommer få leda min häst med sandaler på mig. Sandaler? Gympaskor. Det här är gympaskor. Sen måste jag ha stålhättor och det är inte så konstigt att fatta det heller. Snart. Vi ska gå och lägga oss snart. Och vi har gjort i ordning lite här nu då. Våran fina djungel. Boom. Lite lampor och shit. Oh my god, ni måste få se våran fina toalett också. Här har vi mycket grejer också som vi ska ta hand om imorgon. Så ni får se lite. Och den här
Jag har ingen lampknapp här inne så det är liksom, vill inte släcka sig så det är bra. Titta vad cute. Wow. Och sen en annan draperi. Och sen hylla med chips. Klockan är 27 nu. Vi har gått upp. Jag ska bädda min säng. Ja, det kan vi väl göra. Mycket information bara. Inte mycket mer än så. Vi ska rida nu för första gången. Så det ska bli kul. Så här själva privat. Så nu ska vi byta om. Och sen ska jag hämta min lilla häst. Bye. Om ni vill ha en liten update nu då. Så ska ni veta att jag tappade bort min nyckel på mindre än ett halvt dygn. Både blippen eller taggen och nyckeln. Så ja, bra. Oh my god. Jag måste följa med mina vänner. Vi vloggar lite igen. Vi går rider. Wow. Dicke. Hej, nu tänker jag att jag vloggar lite. Jag har inte hunnit vlogga typ någonting på veckan. Vi såg lite i måndag, så kanske lite i tisdags också. För det är ju ändå så att detta är en skola. Så jag får inte filma när jag rider på lektionerna. Och jag får inte ha min mobil i stallet och sådär. Så jag filmar när jag kan. Och nu kan jag göra det, för nu är det helg. Och nu i alla fall så kan jag berätta hur det har varit. Denna veckan har ju inte varit någonting seriöst liksom. Det har inte varit någonting på riktigt. Alla lektioner har varit så här, ja, hej, jag heter Elin, och sen så har det varit så här, ja, hämta dina böcker, och sen så sa de hej då. Så det har inte varit mer än så. Jag tränar ju, det går också nationell idrottsutbildning som sagt var, och har haft en lektion än så länge. Vilket var i markarbete igår, alltså torsdag. Och det var jättekul, bra tränare och så där. Så ja, och nu ska jag gå ut i stallet och rida lite, så det ska bli bra också. Det blåser mycket om ni inte märker det. Nu ska jag i alla fall gå ut och rida, så för klockan är liksom 6:30 nu. Så då hinner jag inte rida annars. Så, klockan går mycket saktare än vad jag trodde. Klockan är inte ens 12:30. 6:30 än. Jag trodde faktiskt att, alltså jag tyckte att jag var liksom slö där inne. Men det var jag väl, det var jag tydligen inte. Men nu är jag på väg ut i alla fall. Ja. Till min lilla chockis. Titta, jag har en fin liten väst på mig idag. Svarta ridbyxor. Och mina snygga toppor. Nu står vi här i ridhusingången för att det regnar på oss. Och vi ska väl snart gå ut till stallet. Ni kan få se stallet. Och det är liksom inte så här lite regn, utan det är blött regn. Man blir liksom blöt. Och jag har ingen regnjacka. Så ja. Och sen lyckades jag tända ridhuset innan, men jag lyckas inte släcka det igen. Och jag kan inte stänga dörren heller. Så ja, det är bra med. Nu är jag inne från stallet och jag har fått testa på Vretas regnväder. Idag var det ganska okej ändå. Men ni ser ju liksom hur blöt jag är. Ja, så det ska bli kul att tvätta eller torka kläder nu. Nu är jag på väg ut. Jag ska gå ut till stallet. Så jag tänkte att ni skulle få en liten fitcheck. Här har jag det jag hade igår. En vanlig ridtröja. Svarta ridbyxor har jag under. Nu har jag köpt en väst. Så jag tänkte, nu så ska jag få ut den då. Så då när man ändå är ute så tänkte jag att man kunde liksom mocka boxen. Annars måste jag ju gå ut och göra det.
sen. Så ja. Sen den asnice regnjackan. Alltså den är lite sånt här tyg. Alltså jag vet inte om ni ser. Det är ett sånt här lite tygigare typ regntyg. Så jag hoppas att den håller. Ja, det är ju lufsig den här inuti. Vi ska vlogga lite nu. Vi tänkte visa er hur fint det har blivit här. Där man går. Alltså ni kan se här. Det är liksom som en liten stig mellan boendet och stallet. Ska ni få se här vad fint det är. Alltså detta är 2 decimeter djupt. Titta nu mina skor. Så höga är inte mina skor. Och det har ändå torkat in. Eller sugit i sig ganska bra här. Innan var det liksom jobbigt. Nu är det ändå ganska okej tycker jag. Ja. Och titta hästen som får stå i denna hagen. Ja, oh, nice. Pool. Vi ska få en liten update på Kilero också. Här. Kilero hade... Fick låna ett regntäcke idag. För att han... Ja, vi hade ju såklart inte packat med något eget. Och då höll inte det vatten. Så nu har han ställts jättelufsig. Men han har fått jättemycket vinterpäls. Crazy!